TV-profilen och vår för detta kära kollega har kommit hem från en inspelning av TV-dokumentären Leva utan att dö. Alltså diabetes under pandemin. Peter själv har ju sjukdomen, det är många som känner till det, nu har blivit ett ansikte för diabetiker. Och det är 8 år sedan det här bröt ut. Och nu är det en pandemi och det ska bli intressant att veta, Peter, hur det är att leva med diabetes i en pandemi som covid-19. Jag kollade precis upp siffrorna. Var fjärde person som vårdas på IVA i Sverige just nu har diabetes. Så att risken för oss är ju större än för många andra just nu. Så att jag ägnar några tankar åt det. Var fjärde, det är en hög siffra. Ja, det är för det är verkligen en stor riskgrupp. Mm. Men du, man kan inte låta bli att gå tillbaka till någonting som vi har visat här tidigare. Men det är viktigt. Därför att man kanske inte vill gå med på att man har denna livslånga sjukdom som diabetes 1 som du har handlar om. Ja, men det är ett privilegium och jobbigt att se när du visade för mig det som hände i din studio för det är ju snart, 2012. Ja, det är 8 år sedan snart. Och då var det nämligen så här, det kommit en bok som handlade om blått blodsocker. Och vi skulle göra ett experiment, så jag gick in och hämtade Peter här bredvid i Nyhetsmorgon och frågade om han ville vara med. Och så skulle vi äta såna där sockriga geléhallon och så skulle vi se hur det var med vårt blodsocker. Men då blev personen som skulle göra de här proverna har skrivit boken alldeles tyst. Mm. 4,8 hade du. Mm, det var ungefär vad jag räknade med. Det är ett lågt och bra. Titta det där, vet du. Vad hade Peter? Han har 23,4. Du har tagit jag har ju diabetes. Nu ska vi mäta 10 såna här var och så ska vi mäta igen. Och nog bara att jag inte åt 10 till för då hade jag haft... Ja, och jag låg på någonstans 4,8 innan jag började äta. Det är intressant där, för jag kommer inte ihåg att jag sa att jag har diabetes. För direkt efter det här så gick jag ju hem och liksom la det här bakom mig och fortsatte leva som vanligt i 3 veckor till innan jag fick sjukdomen konstaterad. Och det tror jag att många gör, att inte jag. Och du var vältränad, du åt, vad jag förstår rätt, ganska stressad eftersom det är ett konstigt program när det gäller tiderna Nyhetsmorgon. Så kroppen kanske var stressad. Ja, men så kan det vara. Vi vet ju än idag inte vad det är som gör att det bryter ut. Jag har haft i mitt DNA hela mitt liv, diabetes typ 1. Samma sak med diabetes typ 2. Och skillnaden mellan de här sjukdomarna är ju stor, men jag har ju inget eget insulin. Så min kropp slutade ju fungera där någonstans när jag var hos dig för 8 år sedan. Och sen dess så har jag fått ta insulin själv för att mitt blodsocker ska vara okej. Typ 2, det är den stora massan i världen har just nu. Där kan man ju jobba med sig själv för att hålla den här sjukdomen stången. Man har världens chans kan man väl säga. Verkligen. Och jag säger varje gång någon frågar mig, jag som inte kan göra någonting, jag som måste ha insulin för att inte dö. Jag skulle vilja ha möjligheten att mota den här sjukdomen, det vill säga typ 2 heter det. För det är ju en sjukdom som bara ökar så dramatiskt i takt med vårt välstånd, va? Ja, nej, men vi rör mindre på oss och vi äter sämre mat och vi äter väl kanske mer av den också. Det är ju färre människor i världen som svälter just nu, men det är också fler människor som äter fel mat. Så att det är ingen enkel väg, men det finns ju en väg och den är upp för trappan och kanske titta på tallriken om jag ska fatta mig enkelt. För det går att hålla ner. Det går att hålla ner. Man kan till och med komma så långt så att man inte behöver medicinering om man sköter sig väldigt väl. Så är det. Och jag skulle välja det varje dag i veckan. Vad är den här förträngningen, hur ser den ut tycker du? För att diabetes 2 som ökar så mycket, det måste vara ännu fler som inte tänker på att de har diabetes. Det är ju väldigt, det är ett mörkertal också. Många äldre människor som har det här i sitt DNA, som har utvecklat det, som går omkring med det och inte vet om att de har det. Jag skulle ju önska någonstans att människor i större utsträckning fick göra ett diabetestest på våra vårdcentraler. Hur gör man det? Ja, du tar ett, som Ann Fernholm visade här i dig, du sticker i fingret. Väldigt och sen så får du. Så jag tycker att det är väldigt, väldigt enkelt och skulle ge väldigt, väldigt mycket. Mm. Dels för personen själv men också för samhället i form av att minska kostnader. För diabetes kostar ju enormt mycket pengar med alla
sjukdom eller skador som kan uppstå. Du, det är ju också så att du har en lista som är viktig för att man kan också ge lite akt på om man har de här symptomen. Vi ska titta på den här listan. Ja, men vi gör det. Det här är en generell lista då, där jag delar några av punkterna på symptom. Slöhet och håglöshet, det hade jag den hösten jag var hos dig. Jag var ofta kissnödig och törstig. Synförändringarna upplevde jag inte. Jag hade inte återkommande infektioner, men jag tappade i vikt. Det här är ju... Hade du inte någon blemma som du inte blev av med? Den klämde jag och det var därför jag sökte sjukvård. Aha, och det var den blev alltså, det var din en vanlig infekterad sak i huden på, i ansiktet. Och det var den som blev liksom signalen att åka till akuten av annan anledning. Men de här symptomen har man när man har diabetes typ 1. Och ju fler av de här man har, desto större anledningar att tro att det kan vara typ 1. Jajamän. För jag menar, slöhet och håglöshet kan man ju ha på andra sätt. Men det är det som är så lurigt med både typ 1 och typ 2, att de här symptomen är ju det vanliga livet. Men jag menar att man ska vara väldigt noga och att man ska hellre testa före än efter. Det är inte alla som har privilegiet att sitta hos dig och få ett stick i fingret och få reda på det. Och ändå tog det ganska lång tid innan du insåg det. Ja. Det blir ingen sån där stor gala som ni brukar ha? Ja, men vi är en riskgrupp. Det märker du på att var fjärde IVA-patient har diabetes som underliggande sjukdom. Så att det är ju idioti att samla 10 000 människor i Globen. Men vi beslutade oss för några veckor sedan att åka runt Norden istället och titta hur den här covid-pandemin, vad den har gjort med diabetiker. Kommer du in? Jag gör ju det. Det är på gränsen att jag kom in i Norge, men vi skaffade arbetsintyg och vi var i karantän på hotellet när vi var där förra veckan. Så vi följde de regler som norska myndigheterna har satt upp. Men vi var lite oroliga vid gränsen. Och sen har vi träffat diabetiker över hela Norden för att de ska få ge sin bild av vad den här pandemin har gjort för dem. Folk som har haft covid och folk som gör allt för att undvika att få det här viruset. Du, det här att man såg ut som du gjorde, kille, vältränad, lite match, det där är ett av de farligaste förnekelseprocesserna, va? Att det kan inte hända mig. Nej, men just att den finns i ditt DNA, både typ 1 och typ 2. Och om du ser ut som jag så finns det ingen anledning för mig att tro att jag har diabetes. För folk har ju klumpat ihop typ 1 och typ 2 diabetes, så det ska man egentligen inte göra. Det är två olika sjukdomar. Men jag är liksom en okej tränad medelålders person. Men jag hade det och det bröt ut mitt i livet för mig. Ofta bryter det ut för barn. Typ 2 får man ju i regel senare i livet, men kan få den tidigt också. Beroende på hur ditt DNA mår. Så jag tycker att man ska vara noga. Vi ska återkomma, för det är en sak som diabetiker har problem med, men som alla kan ha och kanske har problem med, det är fötter. Ja. Men jag tänkte innan vi gör det så ska du få berätta om vad du gör förutom att du har blivit ett ansikte för diabetiker. Ja, men vi fortsätter ju. Diabetesen gör vi dokumentärt till Världsdiabetesdagen den 14, men vi har under våren, precis innan covid bröt ut, varit runt i USA för att innan valet spegla, ska vi säga, baksidan av det samhället och träffat människor som har väldigt speciella åsikter. Och programmet heter På gränsen, går ikväll på TV3, och där är en fråga som jag skulle vilja ställa till dig och vända lite på det här. Vi är med en man som jagar pedofiler och hans dom mot dem är att han hänger ut dem i direktsändning där folk sitter och tittar på honom. Och det handlar om hundratals, ibland tusentals människor. Han konfronterar dem, sätter upp dem, lurar dem och så säger han: hej, du är pedofil, vad håller du på med? Vet du att folk tittar på dig nu? Vad tänker du kring det? Nej, men jag tänker att vi har ett rättssystem som måste få fungera. Det går ju inte att vi har liksom parallella domstolar. Men så är det ju då med sociala medier. Det finns ju exempel på kvinnor som blir så förbannade för att det aldrig leder till åtal och rättegångar, våldtäkter. Så gör de samma sak. Tror du att det här rättssystemet kommer att förändras i takt med att det är fler som jobbar på det här sättet som Kyle gör hos oss ikväll? Ja, jag tror, och det har man väl sett med kvinnor också, att det kommer bli ännu viktigare att ta upp anmälan på rätt sätt, att lyssna på de här signalerna. Det hoppas jag verkligen. Vad tror du? Jag tror att hela samhället håller på att förändras. Jag tror att vi går åt det här hållet. Jag tycker att samhället, staten... Går åt det här hållet att man har att folkdomstolar? Folkdomstolar på det här sättet via nätet. Det här fanns ju flera sådana här organisationer i USA.
Och de finns ju, eller kommer ju hit till Sverige. Men du också. Som har sett det här, vad tänker du? Jag tänker att samhället måste ta det här i handen och jobba tillsammans. För att jag tycker heller inte det är rätt att man ska få vara polis, åklagare och domstol. Eller domare själv. Det tycker jag är fel. Vem har rätten att vara det? Men jag tycker att samhället måste på något sätt börja samarbeta med de här personerna. För att de kommer inte att lägga av. Det var min känsla när jag träffade dem. Mm. Men det kan man bilda sin egen uppfattning. Vi har ett klipp med en annan intressant historia. Det vill säga människor i USA beväpnar sig. Vad hände vid valet? Ja, vi träffade folk som vi var i kontakt med förra veckan inför valet och frågade det. Vad gör ni om fel kandidat vinner valet? Vi kan inte lova någonting, sa personen som vi träffade i våras då. Fel kandidat i hans ögon var Biden. Ja. Mm. För han vill ha Trump och vapenlagarna måste bestå. Ja, eller bli ännu mer. Ja, men vi ska titta vad den här mannen sa. Tittat lite närmare på en milisgrupp som finns här bakom som tycker det är viktigt att få bära vapen. Ja. Och deras yttersta syfte är att de vill kunna göra det om samhället attackerar dem så att de kan försvara sig. Hur ser du på sådana resonemang? Det är absolut viktigt. Så fort de tar vapnen iväg från folket, då kan de göra precis vad de vill. Men i och med att vi har vapen så håller vi dem i check. De kan inte bara göra så. Maktbalans alltså på något sätt. Ja. Vi träffade den här svensken mitt bland 15 000 till tänderna beväpnade människor som protesterade mot att de tyckte att i Virginia så blev vapenlagarna för hårda. Man fick bara köpa en pistol i månaden och var man dömd eller mentalt störd så fick man heller inte köpa vapen. Och det tyckte de här människorna var att inskränka deras rättigheter. Mm. Och den morgonen var ju där jag kom ifrån, där folk inte beväpnade sig, helt galen vad folk gick omkring med vapen. Och de kände sig, precis som den här mannen, svensken som har bott där i många år, säkrare. Medan jag tyckte att det här är en obehaglig situation. Väldigt obehaglig situation. Mm. Och vad händer om fel saker sker enligt dem vid valet? De rustar ju för ett inbördeskrig, människor. Nej, oerhört obehagligt. Och det är också ett tecken på att de andra systemen kanske är för svaga. Så att du har ju rätt i det. Det är en ögonöppnare för det demokratiska systemet. Ja. Du, Peter, sitt kvar. Jag har också bjudit in en av våra doktorer, Vivica. Givare, välkommen. För vi ska ändå, du ska prata mer om fötter, men du är också engagerad i diabetes. Ja. Och diabetiker har ofta problem med cirkulation, va, i fötterna. Ja, inte bara det. Att när man har ett högt blodsocker och också andra förändringar i ämnesomsättningen så påverkar det nerverna. Och om vi tänker på nerverna som går då ända ner i fötterna så är de väldigt långa. Så de påverkas ganska tidigt. Så det gör att känslan kan försvinna. Också förmågan att svettas. Så att förmågan att växa hår på fötterna kan bli påverkade. Och när vi då inte känner så kan det ju vara så att man till exempel trampar på en glasbit och märker inte det och så får du ett sår där som blöder. Och samtidigt har de här förändringarna i blodkärlen att blodet kommer inte dit, att cirkulationen är påverkad och då påverkas läkningsförmågan. Så att, och i värsta fall har man ju hört talas om amputation. Ja, och diabetes är en vanlig anledning till amputation i våran del av världen. Så det är på fullaste allvar detta. Så hur ska man göra då? Ja, då ska man ju ta hand om sina fötter, för det här går ju att påverka. Det gör man ju kanske i första hand med att man har en välkontrollerad diabetes. Så att man har en liksom sund livsstil och rör på sig. Men sen ska man också få fötterna kontrollerade varje år via vården hos en läkare, en sköterska eller en fotterapeut. Och det här är superviktigt. Och där menar jag att man ska göra en egen kontroll också mycket oftare än vad vi gör. Och jag är inte bättre än någon annan. Jag blir bra ibland med jämna mellanrum, ofta när jag besöker min läkare. Vad är egen kontroll? Nej, men jag tittar på dem överhuvudtaget, ser om jag har några sår. Jag filar på dem, jag smörjer in dem. Och sår har ni nämnt båda två. Varför är det så farligt för diabetiker? Det är för att de inte läker lika bra som andra. Och då kan du få riktigt ilskna infektioner där. Mm. Och det är precis som Peter säger, att man... Får man diagnosen diabetes så ska man bli bästa kompis med sina fötter också. Mm. Att man längnar ju faktiskt inte dem så himla mycket uppmärksamhet. För att när de fungerar så tänker vi inte på dem. Utan de är längst ner så de kommer sist på något sätt. Och där tror jag att vi män, som mycket annat vad gäller egenvård, är sämre än kvinnor. Det är jag ganska säker på. Du har ju säkert upplevt inom ditt... Vi har ju en liten lista. Kan inte ni två, Peter du också, titta på den här? Det här är ganska enkla grejer men folk gör inte så här, va?
Nej, precis. Och just det här, titta på dem varje dag. Hittar du lite sår, ta hand om det med en gång. Också förhårdnader, som Peter var inne på, att då ska man fila ner dem, och om man har torrhet så ska man liksom åtgärda det med så en gång. Så att det inte blir sprickor och infektion. Och är det så att man inte kommer så långt själv, då ska man söka vård och hjälp för det. Bra skor och strumpor. Byta strumpor, va? Ja. Det är kanske inte det. Hur bra är du på dina fötter? Nej, men jag håller på med mina fötter. För jag gjorde inte det, och jag fick med en läxa faktiskt. Att jag blev noga. Nagelsvamp. Och som gjorde att det var jättenoga hur man skötte fötterna. Men det här med alltså bra skor och strumpor, det kan låta lätt, men man kan behöva hjälp där också. Men enkla trick som till exempel att prova ut skorna på eftermiddagen, för då är skorna, eller fötterna, som störst, att de har liksom svällt, så att de inte blir trånga. För det är jätteviktigt för diabetes, men det är ju bra i annat fall också. Att man ska inte ha en sko som sitter tajt och skaver, för då har du lättare att få de här såren och irritationen på fötterna. Att få en bra hälkappa, bra plats för tårna, att den ska ha bra sula, inga liksom tunna, platta skor här inte. Och där kan man behöva hjälp. Går du på sådana professionell medicinsk fotvård? Jag har börjat göra det, eftersom det bästa jag vet i livet att göra är att spela paddeltennis. Mm. Och om mina fötter inte funkar så kan jag inte göra det som jag tycker är det absolut roligaste. Och de tankarna har fått mig att bli bättre, men alls inte bra. Så att jag måste verkligen bli ännu bättre på att ta hand om mina fötterna, för att annars är livet... Ja, men det roliga livet är kört för mig annars. Mm. Och med fotvård så är det ju både att ta hand om dem själv, att gärna smörja varje dag, att liksom se till att de är rena, men inte någon överdriven tvätt, för då blir de ju torra och spricker lättare. Men sen är det så att har du diagnosen diabetes och säger att du har början till påverkan på nervskada eller har haft några liksom ilskna förhårdnader, så har man faktiskt rätt till subventionerad fotvård. Så att det kan vara värt att ta upp det här med sin vårdgivare och se om man kan faktiskt ha rätt till det. Och göra det i tid, annars är det för sent. 14 november, Världsdiabetesdagen. Ja. Kolla dokumentären. Mm. Det är en jobbig resa, men den är bra. Mm. Ja. Viktigt arbete gör du. Tack. Spännande. Och vi ska prata mer om fötter. Det är lite skämmigt med fötter. Ja. Peter frågade mig här, jag vet inte, nagelsvamp. Då vill man inte riktigt prata om det. Varför då? Jag vet inte. Du kanske vet, för att jag märker att det är det. Men jag tror att man kanske förknippar det med att man skulle vara orenlig på något sätt. Jag tänker istället, här är någon som tränar mycket och är på gymmet och simhallen mycket. Men vi ska prata om de vanligaste problemen med fötter. Det är nog många som tittar nu. Alldeles strax. Tack Peter, lycka till. Tack så mycket.